Bestäm värdet av AB om 5 upphöjt till A är lika med 25 upphöjt till A genom B. Så har vi 5 upphöjt till A är lika med. De ska vara samma bas. Så har vi 5 upphöjt till 2. 25 är ju 5 upphöjt till 2. Upphöjt till 1 genom B. Så har 5 upphöjt till A är lika med. 5 upphöjt till 2 multiplicerar med A genom B. Så har vi 5 upphöjt till A är lika med 5 upphöjt till 2 genom B. Så vi, nu har vi samma bas, vänster led och höger led. Kan vi räkna ekvationen A är lika med 2 genom B. Om vi multiplicerar båda led med B så har vi AB är lika med, den här blir 1, då har vi AB är lika med, inte 1. 2 ska det vara. Okej. Visa att 2x genom 3 parentes upphöjt till 2, och därmed x genom 2 upphöjt till 2 kan skrivas 5x genom 6 upphöjt till parentes upphöjt till 2. Ska vi börja med den här nu då, så har vi 2 upphöjt till 2, x upphöjt till 2, genom 3 upphöjt till 2. Och därmed x upphöjt till 2, genom 2 upphöjt till 2. Och då får vi 4, x upphöjt till 2, genom 9. Och därmed x upphöjt till 2, genom 4. Och om vi fortsätter, så blir det så här. Om vi förlänger den här med 9. Och den här med 4. Så får vi 16 x upphöjt till 2. Och därmed 9 x upphöjt till 2 genom 36. Och då har vi 25 x upphöjt till 2 genom 36. Som ger 5 upphöjt till 2, x upphöjt till 2 genom 6 upphöjt till 2. Nu har vi upphöjt till 2 allihopa, så kan vi skriva 5x genom 6 upphöjt till 2.